Varje gång man fick dra på sig det där märket, det var något speciellt. Jag gav allt och gjorde allt för laget. Och jag gav aldrig upp. Att verkligen få vara en del av den här symbolen för Värmland, det var häftigt för mig redan från start. Tommy var ju en sådan att han har ju främst var väldigt dålig förlorare, och det betyder ju att han gav ju allt. Varenda byte, varenda match. Och han var ju inte så där jättelång och stor, men framförallt var han ju väldigt skridskoskicklig och gjorde sin sak på isen absolut 100%, varje byte, varje träning.